Alltså jag dödar alla. Kom igen nu laget. Jag bara skojar, jag hade inte ens på min mikrofon. Ni missade ingenting viktigt. Tjena nog, så välkomna till Tapes spelar. What's up guys? Vad ska vi spela idag då? Vad ska vi spela idag? Vad ska vi spela idag? Soldier Doomser. Alltså jag måste ju så här, spela lite andra karaktärer. Han är en tank main alltså. What do you want, I'm feeling the DPS. If you are okay with that, man. Get it, dude. Ska vi spela en Hanzo eller? Du. Vi kör en klassisk Hanzo alltså. Do you not want Hanzo? Nah, dog. No, the guy's shaking his head. Don't trust me, Wolkie. Trust me, dude. Vi får köra Hanzo även om inte han är helt taggad på det alltså. Jag har faktiskt varit och tagit en promis idag. Nu börjar det bli ljust i bakgrunden som en vanligt dag. Undrar om jag har ändrat min webcam till bra inställningar. Det ser lite så ut som att man är lite extra ljus. Vi får... It's rough with all the mercy mains. Vi har både Ryan och Saria, jag gillar det här. Det enda som är problemet är att det är en 2-CP-bana. She's dead. She's actually dead. Yep. Going down. I'm yelling timber. Det här är ju bra alltså. Ja, det här gillar vi. 2 CP. Det som är problemet är ju att den här videon kanske blir Hanzo on me. I need heals. Diva low. Oh, the rest. I'm dragging these guys. Oh shit, shit it. Some cooldown. Diva is in the back. Vi skjuter på Diva. Diva is low. There's a Sombra too behind. Sombra and Diva behind. Oh, jag träffar. Har inte jag bara galet bra aim. Sombra stop. Det här känns ju som att det är värsta intensiva matchen och jag får ångest. He's hit. Ja. Oj då. What? Hur var inte det där en träff? No! Shit, vilken intensiv game där alltså. Okej. Hinner jag tabba ut och fixa min webcam? Okej, vi hann. Vi har 97% till en ny ulti. Jag kände att jag träffade lite så där ändå alltså. Det är så himla gött för övrigt när ni som tunar in som har dragit en like på videon. Alltså då känner jag blir så himla glad. Så att om ni gillar den här videon hittills, även om kameran var lite ljus, så kom ihåg att dra en liten like bara. All right, vi fick i alla fall inte en kort match. Let's just pretend we did that because we didn't want a quick game, okay? Yeah. I might be feeding here. Det här är lite läskigt. Men, alltså, skada gör vi i alla fall. 29% accuracy, spammar med Hanzo. Träffar Sombran i huvudet. Oh shit. I'm dragging, I'm point. That roll needs to die. Mercy's up in the sky. I hit her. Nej. Fan också. Vad har de för något som vi kan byta till? Vi har en bytt. T-Racer. Vi kör mig då. Hinner vi in på pointen än? I almost had my bomb up. No. Damn. They were really fast there. Fuck Mercy, dude. Yeah. That's really Mercy main. Och det är någon rackars bajsare som renoverar där nere alltså.
Okej, okay, det är bara resetta, det är bara köra alltså. Jag överdrev lite, jag trodde jag hade 40% accuracy. Men jag har 29, final blows 3 och 7 elims. Med 4600 damage på typ 4 minuter, det är helt okej. Okay. Skulle behöva dra upp mina average elims här nu. Alltså få en bra scatter kanske på Mercyn. Då vinner vi den här matchen. Alltså om man kan komma upp högt. Andra. Det är alltid så himla gött. Det var Bastion. Det var Bastion. And a Reinhardt. Mercy is long. And Symmetra. Wait, dude, I killed the Sommar guy, so we have a pick. 2.0? Or 3.0? I got two, another pick. Mine's one health. I'm dead. I saw. I'm dead. Kill the Bastion, kill the Bastion, he's low. He's dead. Ja, vi kör ju bara på alltså. Mercy. Mercy's in there, in the room. Nice. They have a TP, they have a TP. In the mega room. Shit, I died on point. Jag tror vi kommer bli restade, eller? Come on, Road, you can do it. No, shit. Ah, yeah, match alltså. Get him out. Ja, bra Doomsor. Keep it up Doomsor. De spelar ganska bra. Jag har ett ganska så här jämnt lag alltså, även om det är. Där borde jag få. She's in the room. Ah, what a fucking scatter. Shit. Okay. I got hacks. I think we need to reset. They use Mercy ult too. Alltså de använder allt. Det var också någon som sa att bara, det är så tråkigt att du pratar engelska ibland. Jag bara, men jag måste prata engelska, för annars fattar de inte. Om jag pratar med svenska menar de kommer att bli skitförbannade. Och bara, hallå, vad håller du på med, Teyvan? Teyvan, nu får du skärpa dig. Teyvan, nu skärper jag oss här alltså. Jag har fått bra med picks med Hanzo. Och got Hanzo. Ja, vilken dålig scatter. Kom igen då, diva äckul. Diva's like half old. Yeah, she's really low. Diva no mech? Shit. I have dragon, do you know where the TP is? He's one. Mercy's low. I just wanna get rid of Mercy, man. Yeah, it's cool. Alltså, ja. They have TP again. Ja, de ska jävlar. There's a Kree in the back. Just det, jag har ju inga. Oh shit, I can't hit this fucking dude. Have all mercy. Alltså jag dödar alla. Kom igen nu laget. What? Nah, you are kidding me, man. That is unbelievable. That is so unfair. Alltså jag blir ballearg alltså. Jag träffar typ, jag träffar allt alltså. Really close, yeah. Om jag bara skulle kunna få en pick på Mercy istället för att få på alla andra alltså. Skärp dig, skärpning i bananskalet alltså. Nice. There's someone in the little room. McCree left. Okay, we got it, nice. Yeah, let's just keep on pushing. Oh my god, I can't hook. Oh shit, vad nice det hade varit. They have a shield again now? This Symmetra must have like been carrying the shit out of this game. Alltså, hon är verkligen. This is Sombra, watch out for an EMP. Kom hit och diva. Nej! Det där hade varit en. Diva low, diva low. Yeah, nice. Fan. All right, he's low. Thank you. Mercy. McCree dead. I hate Mercy. Och så, vad var det där? I got Ryan. Okay, nice. Diva behind. Bam, mommy! Jag visste inte att vända sig mer.
Alltså det här är typ den mest frustrerande matchen jag någonsin spelat alltså. Jag träffar, sen missar jag, sen träffar jag. Så känns det typ som att jag sköt Mercyn, sen kör jag inte Mercyn. Ska hitta mitt inre sen. Så, sen. Okej. Okay. Jag tror att... You guys know where the shield gen is? Probably in the like, room with the small health pack in this one. Yeah. Alltså... Och där så missar vi ett till. Oh my god, I'm feeling... Oh, there's two guys. Nice. Okay, we got two kills. Two? One. Your hope, I know. Find one. The D.Va came back. Det här, alltså jag tänkte bara, men det är lugnt. Hon kommer ju typ sova ett tag, jag kan skjuta in. Come on. It's might be tricky here again. Alltså vilken match. Nu har jag tappat guldelims också. Det känns inte alls bra alltså. Det här känns inte alls bra. Just det, det är shield. De har shield igen när jag spelar han så. Jag borde nog byta alltså. För att... De... Well, at least their mercy also down. Deras, det blir inga one-shot HS när de har det. Bastion's top, right? Såklart. I have my dragon too. I'm just breaking the shield. I got the Bastion. Bastion's one. My mercy heals fine. Behind Sombra. I'm back. D.Va is chasing me. Oh my god. Alltså bajs, korv. Jag vill ju inte heller typ wastea min drake, men det här kommer bli en tuff match alltså. Tejman får skärpa sig, jag trodde vi skulle ha den här. Yo, sorry. How close are you to Dragon? Or Black Hole on me? Can you get like a McCree? 45. There's some matches just like sits on me. I feed. Det där var nära. Varför kan man inte HS-a Bastion? Sorry. Man vill ju ge bra med damage. Okay, I'm going on their left now to dragon them. Nice hook. I'm dragoning point. I really can't kill anyone I hook. Definitely MP maybe. Top left or something. Alltså jag är så less. Fuck, I couldn't. Holy shit. They just have every alltså jag träffade så bra. Vilket bajs, fjong, tråkig match att förlora alltså. Well, they won because of shitty comps and season. Nej. Nej. Alltså jag vägrar tro det. Så mycket picks, så mycket HS, så mycket final blows och ändå så blir man rånad på allt. Och den här ballen får en play of the game. Nej, alltså jag accepterar inte det här. Tejban, nu skärper vi oss till nästa match. Om ni gillar den här första matchen för alla parter fokuserat på förlust, så tycker jag att ni ska dra en like och en liten prenumeration. Det hittar ni där nere. Kan ni också klicka i den här alarmklockan, så varje gång jag laddar upp en video får ni en notifikation. Om ni har YouTube-appen på telefonen till exempel.